Hallå, hallå, Lekanivis här och här kommer jag med en massa dåliga nyheter. Jättekul. Min dator har just nu börjat lagga och hacka och krascha och den har på något sätt gått sönder. Alltså den, man startar upp den och sen kraschar den nästan direkt. Och sen har vi mitt internet som är segt. Så livestreamen kanske inte blir av. Kanske blir den uppskjuten. Kanske skiter jag i den. Kanske jag gör den. Men jag kan inte ha igång Minecraft och livestream samtidigt. Och jag kan inte ha igång datorn 24 timmar. För då kommer den krascha massa gånger. Jag kan inte ha igång servern. När jag har igång datorn. För när den kraschar då så försvinner massa saker på servern. Så jag har ingen aning om hur jag ska göra det här. Antingen får ni hitta på vad min 100% special ska vara. Eller så hittar jag på någonting. Eller så väntar jag tills vårt internet blir fixat. Vilket kan ta flera hundra år. Så det kanske inte är den bästa idén. Men det var ju synd. Jag som hade sett fram emot det här så otroligt mycket. Men det var det. Hej då.